Välkomna tillbaka. Vår intervjuserie med de socialdemokratiska vallokomotiven tuffar på, om uttrycket tillåts. Idag ska vi snacka juridik, ungdomspolitik med en författare och fotbollskille. Ni förstår vem jag menar. Thomas Boström, välkommen hit. Tack, tack. Första frågan. Budgeten har kommit, den rödgröna. Mm. I tidningarna kan vi läsa att det är stockholmarna som ska betala notan. Vad säger du om det som etta på S-listan i Stockholms län? Ja, det är helt fel. Det är stockholmarna som verkligen tjänar på en budget som satsar på kollektivtrafik, som satsar på att vi ska bygga hyresfastigheter, som satsar på att rotavdragen också ska gälla för flerfamiljhus och som vill satsa på skola och sjukvård. Så att jag tycker det är en budget som på många sätt är anpassad efter stockholmarna. För hela Stockholm kanske man kan säga. För hela Stockholm, såväl innerstan som ute i länet. Och i Stockholm just nu pågår också någon slags trygghetskampanj som Moderaterna har. Men du brukar prata om lag och rätt också. Hur ska vi ta tillbaka initiativet i den frågan? Jag tycker vi har ett ganska bra initiativ även om de håller på med sin kampanj. Och vi ska fortsätta att arbeta med devisen. Vi slår hårt mot brottsligheten men också mot de sociala orsakerna. Och vi vill visa att det vidare fram och brottsförebyggande arbete som borgarna har tagit bort, det är det vi ska också satsa på. Mm. Men när vi pratar brottslighet hamnar man ofta också en diskussion om ungdomar. Ett annat område som du är talesperson för nu. Vad gör du för ungdomarna? Jag tänker på bostäder till exempel. Vad kommer det för S-förslag nu? Det är tre saker som vi satsar på. Och det är utbildning, det är jobb och det är bostad. Om vi ger möjligheter för ungdomar att få utbildning, jobb och bostad, då klarar de sig allra bäst själva. Så att, men det är vi skyldiga att fixa. Och där har vi bättre förslag i borgarna på alla områden. Jättekort nu. Utbildning. Det är fler utbildningsplatser bland annat såg vi i budgeten. Ja. Hur många ungefär? Vi ska ju kunna skapa 100 000 fler jobb. Mm. Och det är utbildning väldigt viktigt. Och det är från gymnasie, komvux till yrkesinriktad utbildning till högskolan. Så det är på alla områden vi ska satsa brett. Så den gamla komvuxkillen. Vad gäller bostäder? Hyresrätter ska du bygga. Hur ska du få dem prisvärda i Stockholmsregionen där det är dyrt att bygga ofta? Ja, bland annat så är det ju att vi ska ha rotavdrag också för flerfamiljehus. Sen ska det vara investeringsstöd för att kunna bygga också hyresfastigheter. På så sätt så skapas det incitament att bygga hyresfastigheter som många gånger har små lägenheter som ungdomar har råd att bo i. Men om vi pratar jobb också så har jag hört nu borgarna skriker och är upprörda över att det ska bli dyrare att anställa ungdomar. Är det så verkligen eller hur ligger det rödgröna förslaget? De är ganska desperata nu för det är tvärtom. Det är att vi tar bort arbetsgivaravgiften för de som anställer en arbetslös ungdom. Mm. Och hur det då istället för att man smetar på har ett brett... Nu har man ju så att man stöder den så kallade McDonald's reduktionen och det tycker jag inte vi behöver. De klarar sig bra själva. Mm. Bra. Jag vet också att du skriver mycket, håller på mycket med sociala medier. Mm. Och vi pratar ibland här nu om Socialdemokraternas stora övergripande vallöfte, möjligheternas land. Hur skulle du illustrera det? En penna kommer man väldigt långt med. Mm. Det har jag gjort på flera olika sätt så har jag använt det. När jag är advokat, när jag är författare, när jag är politiker så behöver jag en penna. Och med det så kan man skriva det som aldrig någon människa i världshistorien någonsin har skrivit. Men för det behöver man en penna. Mm. Här är den. Bra. Kan du säga något om din blogg också? För vi vet att den har legat högt på topplistor. Skriver du allting själv till exempel? Jag skriver allting själv. Jag får lite hjälp med tekniken ibland. Det är fortfarande mitt stora problem. Och nu har jag ju kommit med i Facebook som sista person i hela Sverige känns det som. Ja. Sen förra veckan. Och det är fantastiskt kul. Så där får ni gå in och adda Thomas Boström. Mm. Jag vill att du skickar med någonting också till alla som tittar. För nu har vi den här intervjuserien. Och vi har haft Sven-Erik Österberg bland annat gav en del konkreta råd. Om man står i kassan på Konsum får en liten chans att övertyga någon granne eller någon partivän. Är det någonting som du vill skicka med? Vi väljer. Vi väljer i höst. Antingen så satsar vi på jobb och välfärd eller så blir det ökade klyftor socialt och ekonomiskt och för och socialdemokrater har varit väldigt, väldigt enkelt. Det är mycket roligare att leva i ett samhälle där man faktiskt bryr sig om varandra. Och inte bara tänker på hur många platt-tv man har råd att ha hemma. Så talar också en kyrkopolitiker, eller hur? Har du börjat gå på de där mötena? Jag har varit på kyrkopub till och med. Och sen har jag varit också på interna möten. Ja. Bra, innan vi säger hej då så måste vi reda ut en sak här. För att Leif Pagrotsky var här och pratade om att den här frågan vad kan göteborgare göra i Borås? Och då sa han att man kan åka dit och titta på när ÖIS slår Elfsborg. Ja. Vad är fel i hans resonemang där? Att de inte spelar i samma division. Det är visst naturligtvis Thomas Boström som vi tackar för en intervju. 5 minuter. Vi rullar vidare med fler vallokomotiv här. Kom tillbaka och kolla in så ses vi där. Tack för idag.